Ja, då står vi här vid Kristinehofs slott, som är ett slott i tysk barock som slutfördes i mitten på 1700-talet. Och vi ska ta oss en titt där, men först så tänkte vi ta en tur här i Kristinehofs ekopark, som är ett naturområde runt slottet som vi får se vad det bjuder på i form av naturupplevelse. Slottet uppfördes 1737 av Kristina Piper och slutfördes 1741. Kristina Piper var gift med greven och statsrådet Karl Piper, ett äktenskap arrangerat av ekonomiska skäl. Hennes make var närmsta rådgivare till Karl den 12:e, och när de drog ut i krig tillsammans år 1700 fick Kristina Piper ansvar för familjens affärer och blev inom politiken allt mer synlig under makens bortavaro. Det fanns en föreställning att eftersom hennes man var kungens närmsta rådgivare så kunde hon påverka viktiga beslut, inte minst sådana som hade att göra med tillsättningar av ämbeten och högre officerstjänster. Det är svårt att avgöra vilket inflytande Kristina Piper på detta sätt kan ha haft. Helt klart är dock att många människor ansåg det lönsamt att erbjuda henne gåvor, både i form av pengar och materiella ting, för att vinna framgång hos henne. Hon agerade också för att hennes man skulle stanna kvar vid kungens sida och därmed behålla sin inflytelserika ställning, trots att han antydde att han hellre ville att resa hem till Sverige. Vi ser ju här hur myrornas förflyttning från och till stacken långt där borta är en naturlig företeelse. Myror letar inte mat och material till sitt boende endast i närheten, utan de har alltså en lång sträcka här, en transportsträcka. Och det hade ju varit väldigt intressant om någon skulle kunna ha en tullstation här och tjäna pengar på denna transportsträcka. För det skulle ju vara väldigt bra för myrekonomin. Den flit som myrorna visar upp liknar ju mycket stort svenskens flit. Med den stora skillnaden att myrorna jobbar tillsammans, medan svensken jobbar mest för enskild vinstmaximering. 1725 köpte Kristina Piper alumbruket i andra rum och över några årtionden gjorde hon det till Skånes största företag med 900 anställda. Bruket var som en stat i staten med eget rättssystem, skola, sjukhus och till och med en egen typ av socialförsäkring. Kristina Piper byggde ett privat myntverk för bruket med mynt som var gångbara endast där. När arbetarnas lön och deras tilldelning inte räckte kunde de skriva upp den mat och varor de hämtade som en skuld. Arbetarna fick inte lämna bruket om skulden inte var betald. Alunbruket blev under hennes tid exportör av alun till olika delar av Europa och en stor inkomstkälla. När Ostindiska kompaniet bildades i början av 1730-talet tillhörde Kristina Piper en av de tidiga investerarna, och också detta kom att bli en lönsam verksamhet för henne under resten av hennes livstid. Hör ni göken? Detta sällsamma läte. Den svenska folksjälen beskriven i ett enda djurläte. Koko, koko. Slottet är ju en aning nedgånget och används mest i turistsyften nu för tiden. Så även denna förnäma familj har ju fått böja sig för familjen Wallenbergs ambitioner. Så det svensken borde ställa frågan är, varför får inte jag gnälla när greve Karl piper?